I den här uppgiften så ska jag visa att vinkelsumman av vinkeln A, B, C, D, E tillsammans är 180 grader. Och det första jag gör då är att jag tittar på en ny triangel som jag markerar här med den blå pennan. Det är den här triangeln som jag kan hitta i figuren. Vinkelsumman i alla trianglar är 180 grader. Och det gör att jag kan teckna den här vinkeln som finns här. Och bestämma hur stor den är. Och eftersom att jag kan bestämma hur stor den är. Så kan jag också bestämma hur stor den här yttervinkeln är. Så jag tar och markerar den. Den här vinkeln. Där. Den är ju då lika stor som den vinkeln plus den vinkeln. Så den här vinkeln där, den är A plus D. Och sedan så tittar jag på den här vinkeln. Som finns där. Och hur kan jag hitta den? Jo, då har jag en ny triangel som jag ska rita upp. Jag ska bara ta en annan färg så att ni tydligt kan se den. Jag tar en röd penna. Och då har jag den här triangeln. Så. Vinkelsumman i den triangeln är också 180 grader. Så därför så vet jag det att den vinkeln plus den vinkeln, det är detsamma som yttervinkeln här borta. Så därför vet jag det att den där vinkeln, den är detsamma som E plus B. Så. Sedan så vet jag också det att då har jag fått den här lilla triangeln här inne. Och vinkelsumman i den triangeln är återigen 180 grader. Så då skriver jag det, 180. Och det är lika med den vinkeln som är A plus D. Och den vinkeln som är C. Och den vinkeln som är B plus E. Och då kan jag ordna de här i bokstavsordning. Så får jag A plus B plus C plus D plus E. Och det här är 180 grader. Vilket skulle visas.